41 år ton, ett nybyggt hus sjunker 1,8 centimeter det första året. Man uppskattar att huset därefter fortsätter att sjunka och att det för varje år sjunker med en tredjedel av vad det sjönk närmast föregående år. Hur mycket räknar man med att huset sjunker de 10 första åren? Så har vi S av N är lika med A multiplicerar med K upphöjt till N subtraherar med 1 dividerar med K subtraherar med 1. Det är den som vi skulle använda. Så vi behöver A, det är 1,8 cm. N, då har vi 10 åren, 10. Och K, det ska vara en tredjedel av föregående, så det ska vara en tredjedel. Så vi kommer att använda en tredjedel istället. Så, då har vi S av 10 är lika med 1,8 multiplicerar med en tredjedel och skit till 10. Så tar jag med 1. Dividerat med en tredjedel så tar jag med 1. Skärmen. Så har vi så 1,8 multiplicerar med, om jag gör så här, 1 dividerar med 3 upphöjt till 10. Så, då stängde jag redan där. Så drar jag med 1. Så stänger jag också där. Så jag har 3. Öppnade jag 3, så stänger jag 3 också där. Dividerat med 1 dividerat med 3. En tredjedel. Så drar jag med 1. Så. Så ska vara 2,7. Cirka 2,7 centimeter.